Lite små dåligt ljud faktiskt ändå för så här. Nu rör jag ingenting. Men det blir lite bättre tror jag. Och vi kör på det. Hör jag mig själv dubbelt. Så. Ska vi se. Hur lyfter man momsen i ett handelsbolag? Betalar man moms varje månad eller en gång via deklaration? Oj. Handelsbolag ska jag faktiskt säga att jag är inte världens bästa på. Handelsbolag är ju någonting som egentligen nästan har avvecklats i Sverige på grund av att det är så komplicerad bolagsform. Att jag kan faktiskt inte helt svara på det på rak arm. Det beskattas av varje delägare, andel av vinst som delägare, ja precis, det är revisor alltså. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig med det, jag är väldigt dålig på just handelsbolag. För mig, alltså jag har alltid lärt mig att arbetar du i ett handelsbolag så ska du inte göra det, för att det är så himla, du tjänar inte så mycket pengar på att ha just ett handelsbolag mot ett AB, utan att du, det är nästan lättare både ekonomiskt sett att du kör ett AB istället. Helst nu när ett AB är så billigt att köpa, så hade jag ju ändå rekommenderat att håller man på med ett handelsbolag att alltså göra en ombildning till aktiebolag och köra momsen varje månad. Jag tror att handelsbolag, kan jag inte säga om du kör det kvartalsvis eller vad du kör med handelsbolag, men det är ju stökigt med det här med att spara pengar på ett bolag. Att du ska sitta och typ hamstra upp pengarna och spara pengarna på ett skattekonto bara för att kunna betala dem. Då är det lättare med ett AB där du vet att du får liksom momsen nästa månad och du, den 11:e kommer det och då ska du betala den 17:e eller sådär. Det är att rekommendera, alltså, för att sitta och spara på pengar bara för att ha pengar för att betala din moms. Det är bara ett stressmoment alltså. Alltså och sitta uppe med de pengarna och sen helst om du är i en typ expansionsfas med ett handelsbolag och du ska sitta och spara skattepengar eller använda skattepengar som likvida medel och så går det lite dåligt och så har du inga pengar till skatten. Alltså det är, nej, jag hade inte rekommenderat ett handelsbolag, och har du ett handelsbolag så hade jag faktiskt rekommenderat att du ombildar det till ett AB. Faktiskt. NobPro. Vad är det du betalar skatt? Ser du ej när lönen trillar in? Du får behålla cirka på 25% av din skatt. Alltså det har ju med din inkomst att göra. Om du tjänar mellan 190 eller vad blir det här, 175 000 till 370 000 så är marginalskatten på 28,3% för din lön. Så det är cirka 25%. Ja, cirka 25%. Men kommer du över den summan då så är det 32,4%. Sen är det ju då alltså när man pratar om vad du får för 100-lappen, alltså marginalskatt inklusive arbetsgivaravgiften, så betyder det att alltså, det är ju vad kostnaden blir och hela tiden att plocka ut lönen. Desto högre marginalskatt desto dyrare. Om vi tar då alltså marginalskatten som är här uppe mot de här summorna, så är det uppe mot 70%. Så det betyder att alltså rika människor som är rika, som har mycket pengar och kanske har mycket pengar i ett bolag, de får ut mindre när de plockar ut det. Och det betyder att vi har ju alltid haft det systemet i Sverige, det här att de människorna som tjänar mer pengar ska betala för de som tjänar mindre pengar i samhället. Men det betyder att om du har mer pengar så betyder det att du är mindre villig att ta ut pengarna i Sverige bara för att du får ut så lite av dem. Det betyder att istället för att ta ut pengarna så gömmer kanske du företag och stora människor undan pengarna i kanske periodiska fonder och allt som man kan göra så att säga som är lagligt. Och då är det bättre att i min värld att man balanserar marginalskatten till en lägre nivå på grund av att människor ska lyfta fram sina pengar, för att då kommer det in mycket mer pengar i skatt. Och det är egentligen summan som är... så att säga. Therese, jag brukar ställa upp, du drar iväg ett mail till mig eller sådär, så kan vi absolut säkert, ska jag prata med dig om saker och ting offstream. Jag brukar inte faktiskt ta betalt, utan jag tycker faktiskt ganska roligt att hjälpa människor som det är, så att det, dra iväg ett mail till mig bara så kan vi se om inte jag kan hjälpa dig bara. Kan vi ta något telefonsamtal eller något Skype så kan vi titta på det absolut. Men i alla fall, det, och vidare till skatten. Alltså det som man förstår det är att när man pratar om skattenivåer så, alltså just marginalskatt och arbetsgivaravgifter och all den här skatten som finns. Så bara för att du har en högre skattenivå så betyder inte det att du får in mer pengar i skatt.
Och människor måste förstå det, att när någon säger okej, men nu höjer vi skatten med 10%, då betyder inte det att oj, nu kommer vi få in 10% mer i skatt av det totala beloppet. Det stämmer inte. Utan om jag tänkte själv så här, att vi har två olika månader. Vi har januari, vi har februari. I februari så får du ut, får du bara skatta 50%. Men tar du ut pengarna i januari så får du plocka ut, så är det 70% i skatt. Och då går man till varje individ och frågar där, när hade du plockat ut din skatt? Du hade plockat ut din skatt i februari. Det hade 99,9%, alltså 0,1% hade sagt att de plockade ut i januari bara för att de ville vara annorlunda. Men egentligen så hade de också tagit ut den i februari, eller säkert gjort det. De har sagt att de tog ut i januari, men de har tagit ut den i februari. Och allting handlar om att lyfta fram pengarna. Alltså det är det det handlar om. Om vi är ett rikt land, då betyder det att då måste vi ha nivåer, skattenivåer, där människor vill investera sina pengar, vill ta ut sina pengar för att vi ska få in mer i skatt. Om du, desto hårdare du beskattar högt kapital, desto större risk är det att kapitalet försvinner från landet. Försvinner kapitalet från landet, så betyder ju det att då får vi inte in de skattepengarna överhuvudtaget. Så det här är en jättestor balansgång. Om vi kollar på de här marginalskatterna som är idag, så är det ju så att de alltså, det kommer inte bli, det blir inte riktigt så bra, utan man måste den här kurvan som är här, som är nästan, det är alltså det 20% som är mellan bara de här, alltså det i min värld så är det en för hög höjning, utan man skulle ha höjt den med en 10% eller någonting, och sen hade man höjt det med liksom några procent till och några procent till, och så hade vi lagt oss på liksom ett bättre snittnivå på höjningar, för du ser ju hur de här kurvorna är här. Det är jättestora höjningar som är här, och det ja, jag tror att vi, alltså, om vi vill göra gott, om man säger så, i det generella konceptet, då betyder det att man vill ha in så mycket skattepengar som möjligt, och det finns en balans för det där, och det är ju då jättemånga ekonomer som räknar på det. Och ja, alltså, om vi kollar på liksom andra länder, om vi hoppar ner, du ser att Sverige ligger högre än Belgien, högre än Finland, högre än Grekland. Och Grekland har ni ju pratat om att det är världens största, liksom, de har ju kris där nere, och nu kanske de har börjat komma ordning på det. Men det är liksom, alltså, du kan inte bara sätta högre beskattning och tro att det kommer komma in mer pengar. Så att det där är en balansgång som man måste göra som nation för att hitta en bra. Att, jag menar, om vi kollar på Polen, Tjeckien, Island, Turkiet, alltså, jag ska inte säga det att vi har en dåligt, vi ska få väldigt mycket för våra skattepengar, så det finns en anledning att vi har en väldigt hög skatt. Men det kommer bli mer och mer så i framtiden, är jag ganska övertygad om, att människor som säger så här, vad fan får jag för min skatt? Alltså, och det finns mer och mer liksom, när jag pratar med människor runt omkring som säger precis samma sak, att vad får jag för min skatt? Och om man inte längre tycker att det är värt att betala skatt, om man har den liksom känslan någonstans, det kanske är människor som inte berättar om den, men tycker att vad är det jag verkligen får för min skatt? Om man tycker den känslan, tror du att de personerna kommer vilja lyfta fram deras pengar i beskattning? Det kommer de inte vilja göra. Milk crate, do you like Zlatan? I don't know. Yo, of course I like Zlatan. I love football and I have watched Zlatan many times. Even in Paris. In Paris. Ja, precis. Nej, men i alla fall, det är liksom, det är i alla fall min övertygelse att det måste vara till en bra nivå. Finns det en bra nivå så är det, så kommer det lyftas fram mer pengar, och lyfter fram mer pengar så är det fortfarande så att den här kanske var till och med ännu bättre, och visa i streamen, då ser ni ju siffrorna ovanifrån. Men i alla fall, det är ju lite om marginalskatt, och det finns jättemycket på ekonomifakta faktiskt, med skatter och hela den här räknesnurran som man har, för det är jätteintressant. Can I invest in Zlatan business? I love Zlatan. I'm 100% sure that you can invest in Zlatan business if you want. You can maybe be a part of and invest in his perfume company or his vitamin drinks. If you want, probably if you have the cash, maybe you can. I can't help you with that. I don't know Zlatan, and I'm pretty much a nobody compared to Zlatan.
Men i alla fall, det är i alla fall om marginalskatten. Nu ska vi prata lite om, går vi in på regeringskansliet. Det är en lite trevlig hemsida om man vill ha lite extra information och saker och ting. Bankskatt, i alla fall redovisningen vad bankskatten ska göra. En finansiell kris kan ge upphov till utdragna perioder av minskad produktion och sysselsättning och djupa nedgångar på tillgångsmarknaderna. Detta kan i sin tur leda för att sämra de offentliga finanserna genom lägre skatteintäkter och högre offentliga utgifter. Med hänsyn till de samhällskostnader som kan uppkomma i händelse av en finanskris bör skatteuttaget från finanssektorn öka. Regeringen avser att införa en sån skatt på 5 miljarder kronor 2022 och finansiera tillskottet till försvaret. Problemet är med att säga att vi ska ha in 5 miljarder i skatt. Redan där så blir jag liksom så här, men hur ska du kunna reglera att du får in exakt 5 miljarder i skatt? Hur ska en skatt som vi säger, vi bara ponerar, vi säger att ja, men vi tar en skatt på 10% till, som ska förhöjas med, till bankerna. Alltså hur ska du veta att det blir 5 miljarder? Du kan säkert göra någon ungefärlig uträkning och säga att det bör ungefär ligga mellan 10 och 25%. Nu ponerar jag bara, och alltså du ska inte ta de här procenten jag säger på allvar, men jag säger bara det att du kan inte få en skatt som blir 5 miljarder kronor bara så där, utan då ska det vara, ska det vara då en ofast summa, och det kan du inte göra om du ska bli juridisk. Då måste det vara en procentuell satt där, och jag kan garantera dig att den summan som kommer bli på bankskatten kommer bli mer än 5 miljarder. Det ska jag säga att jag ska garantera, det är ju alltid dumt att säga det, för då får man ju springa naken runt sjön eller någonting, eller äta upp sin sko, men det vill jag inte göra. Så att, men jag, i alla fall vad jag tror är att det kommer inte bli så att, alltså bankskatten kommer gå bli på 5 miljarder, utan den kommer bli högre. Och jag alltid, och det är jättebra att vi ökar, och vi ska se till pengar. Jag vet inte om ni som har varit inblandade i vägtullarna i Göteborg till exempel, som skulle gå till vägarna. Man har hört de här sakerna förr. Alltså det kommer bli så att ja, men vi höjer med 5 miljarder med bankskatten, och så kommer vi lägga till de pengarna till försvaret. Ja, men då är alla jättenöjda, då gick pengarna till försvaret. Och sen 2 år senare så kommer det komma en ny regering som säger nej, vi ska inte lägga de pengarna på försvaret, så drar vi tillbaka dem, men vi behåller skatten. Så då kommer det vara en bankskatt men inget försvar, utan pengarna kommer gå till något annat. Så att det är det som är lite där med skatten, att du kan inte öronmärka en skatt och säga att den skatten ska gå till den. Jo, du kan säga det momentant, att just nu kommer den skatten gå till det. Men nästa regering kanske tar bort satsningen på militären, och så går skatterna till något annat istället. Så att det är liksom, du kan öronmärka momentant att det ska göra det just nu, men sen i framtiden vet vi inte. Vi kan inte garantera det att bli 5 miljarder, men vi vill införa en sån skatt som avser landa runt omkring 5 miljarder. Okej, okay, vilken procent blir det? Det har ju att göra med hur alltså bankerna går och alltså allt sånt där. Så att ja, jag är alltså ytterst tveksam till just det här med bankskatten, för att jag tror fortfarande, om det är så att det blir en fördyrande utgift för bankerna, så kommer de bankerna istället att höja något annat, och då betyder det att vi konsumenter kommer få betala för det istället. Alltså på sikt, om man ser det på lång sikt. Ser vi på kort sikt så kanske det inte kommer bli något. Du kanske kommer få den effekten av bankskatten som du vill. Du kanske tycker att, eller sådär. Men om vi ska se det på lång sikt, så kommer ju saker och ting förändras. Man kan höja och sänka utgifter, man kan sådär. Och då betyder det att var kommer utgiften landa någonstans? Och jag är så att säga garanterad, ska jag säga igen. Men jag vill inte äta min sko, så att jag ska inte säga garanterat. Men jag antar med någon typ av hum om saker och ting i alla fall, att de kostnaderna kommer hamna på de som har med banker att göra för till slut på lång sikt. Så att jag vet inte vad jag egentligen tycker om en bankskatt överhuvudtaget. Skatten är också precis precis EU-regler, och det finns jättemycket regler som vi ska förhålla oss till. Så att
Jag vet inte om den har klubbats igenom än faktiskt, just bankskatten, men det antar jag att den har gjort. Men det är i alla fall jätteintressant att se vad som kommer hända med bankskatten längre fram, helst i siffrorna. Om man går in i nuffrorna senare och tittar, så ska det vara väldigt intressant om det blir exakt 5 miljarder som de har gått ut och sagt att det blir. Och så ska det bli väldigt intressant att se vad som händer om skatterna understiger eller överstiger det här beloppet då, om det blir mer än 5 miljarder. Vad händer med det då, så att säga? Vad händer med de pengarna? Kommer de pengarna också gå till försvaret då? Men det är jätteintressant faktiskt att se vad som kommer hända med just bankskatten. Faktiskt. Så att sen är det ju alltså, det är ju sånt här att när vi pratar om skatter och vi pratar om inkomstskatterna, så är det ju någonting som det här billiga att anställa äldre igen till exempel. Alltså du kan ju inte göra någonting med skatter förutom det är ett styrmedel. Alltså du kan ju styra saker och ting. Om vi säger så här att jag bedriver en industri och så heter jag Volvo, och så säger vi så här att ja, du behöver inte, du har halva arbetsgivaravgiften så att säga. Vi säger att de har sagt det. Nu har jag inga stöd för att de har det. Men jag kan inte tänka mig att de största industrierna som har mest folk har exakt lika hög arbetsgivaravgift som alla andra. Det betyder att de har ju en lägre arbetsgivaravgift än andra har, bara för att de är en större arbetsgivare. Kan jag nästan garantera det att ha. Så det är styrmedel för att behålla jobb i Sverige, och det är dealer som sker garanterat mot stora uppdragsgivare. För att jag menar, om Volvo som har tillverkning i hela världen, varför har de kvar tillverkningen i Sverige? Om marginalskatten, vi ska säga, är väldigt hög och skatterna är väldigt höga, det betyder att de antagligen har en bättre deal. Nu ska inte jag garantera att det är så, utan det är bara vad jag tror. Men på något sätt så är det ju ändå så att ja, skatten är ett styrmedel. Vi kan styra saker. Du kan se på RUT och ROT till exempel. ROT-avdraget till exempel i byggsektorn har gjort att byggsektorn har blivit otroligt mycket mer stabilare, och det har blivit en bättre kassaflöde in till de som håller på, alltså, köper in rottjänster. Alltså privatpersoner som köper in rottjänster köper in enbart vita jobb idag, och där betyder det att skatteintäkterna har ökat. Nu har jag inte de absolut senaste siffrorna för att se hur det har gått med den här 30% och se om det har förändrats någonting, men ruten har ju utvecklats till 50%, och det betyder ju att städhjälp och allt sånt här annat, och fönsterputsning och trädgårdsläggning och alla andra närliggande tjänster har du kan dra 50% på. Det betyder att de också har blivit vita och kanske blivit mer marknader så att säga. Så du har med skattemedel eller reduktioner gjort att du har skapat nya branscher. Flytt till exempel har blivit mycket mycket större på grund av att ruten har kommit, att du får dra av halva. Så att de kan ju, alltså, skatter och sånt där kan ju skapa branscher. En annan typ, alltså, det är ju bara att kolla skattelistan till exempel på lunch. De har ju en rekommenderad peng på lunchen, och restaurangbranschen har anpassat sig till vad den listan säger. Så säger den att den är 95 kronor som den gör just nu, då betyder det att de flesta luncherna som kanske inte ligger exakt i centrala Göteborg eller centrala Stockholm, för de kanske är lite dyrare, men då ligger lunchen någonstans runt 95 kronor. Så att skatten är ett styrmedel, alltså de flyttar jobb, man kan flytta jobb, man kan flytta anställningar, man kan göra jättemycket med att höja och sänka skatten på olika marknader, och det ger otroligt hög effekt. För att om du helt plötsligt kan starta en bransch där du kan behålla mer pengar i företaget istället för att skatta bort dem, så betyder det att det finns mycket större risk att du startar ett företag i den branschen. Idag till exempel, nu har det ju i och för sig gått ner om vi ska se på konkurser. Ska vi se, Tillväxtmyndigheten ska vi gå in på. Här är ju världens mest intressanta sida, om ni inte har varit inne på den. Den här är ju så himla intressant. Herregud, här kan man sitta flera timmar varje dag om ni inte har gjort det tidigare. Men att du kan flytta, som man ser, man kan kolla på de olika branscherna och så se konkurser, så ser man ju alltså nu bryggbranschen har ju blivit lite, alltså den har ju ändå blivit mer stabil, alltså får man ju ändå personligen tycka. Givetvis så står det att ökningen av bygg och anläggning har gått upp just den här perioden. Men
Konkursen ökar med 2%. Men sen tycker jag så här, nu hoppar vi över från skatt och pratar vi lite om företagande så att säga, med just antal konkurser, så ser vi att företagen är enligt det här datumet, alltså 07-2017, 08 september, oktober, ja precis. Det var bara för att jag inte kunde de första 07-08, så jag sa nära. Men då ser man hur många antalet konkurser det är i landet. Och då ser man i den här gula stapeln. Och så ser man antalet anställda i den grå. Alltså hur många är det som har blivit av med jobbet. Hej Tony! Roligt att du kom in Tony. Ja just det, vi ska titta in din hemsida sen Tony också. Alltså vill ni att jag ska titta till er hemsida, gå igenom den och kolla lite, så får ni lägga länken i chatten till er hemsida, så lovar jag att jag ska gå in och titta lite på den och analysera lite den och säga vad jag tycker. Men i alla fall, då ser man konkurser i gul stapel och så ser man antalet anställda. Och det är att vi är så himla många egenföretagare idag, eller mikroföretag som vi kallar dem. Så att du ser att även om konkurserna går upp och ner så är det ändå relativt mellan 1000 och 1500. Som är ändå i snittet, ligger där någonstans här, kan jag tänka mig, på 1300 om vi ser på den här stapeln. Då ser vi i januari, februari, april, mars. Ja, precis. Mars, om vi kollar i mars i år till exempel, så ligger vi i konkurserna någonstans kanske på 500-600 företag någonting, kan jag tänka mig. Men konkurserna, alltså människor som blir av med jobbet, är nästan uppe på 2300 människor. Fast själva liksom antalet konkurser är inte så mycket högre än någon annanstans. De kanske är i toppen av den här listan kanske. Men det är inte så himla stor skillnad på antalet konkurser. Men antalet människor som blivit av med jobbet är otroligt mycket högre. Så att det är egentligen det här antalet anställda som är det mest intressanta. Om man ska tänka på om Sverige ska gå bra. Ska vi göra kanske den ännu större så här. Så här. Kan man titta på den. Så blir det nog väl lättare att titta på. Då ser man alltså antalet konkurser. 500 konkurser. Under där och under. Och så 1000. Ja. Då ser man ju alltså att i princip så ligger våra konkurser i Sverige lite så här som en sinuskurva. Den går liksom upp och ner. Den har ökat lite om vi kollar. Om vi kollar på själva liksom kurvantalet här nu. Så här har vi en topp och så går vi ner lite. Så. Men det är bara att den har förväxlat lite. Så den har gått upp lite granna. Och jag kollat i min blogg tidigare om detta, att vi har varit inne i en högkonjunktur, trots detta så har konkurserna ökat, och det var 2018 jag pratade om detta. Varför ökar konkurser när vi har en högkonjunktur? Det betyder ju att vi ska kunna ta mer pengar av saker och ting, fast, och vi ska kunna ta mer betalt för att det finns mer pengar i omlopp, men konkurserna ökar ändå. Så det har varit ett jättedilemma. Nu ser vi ändå 2019, vi är ändå ganska stabilt och varit inne i en ganska bra period hela tiden. Men det kommer vara sjukt intressant att se vad som händer nu framöver, helst om vi blir lite svagare. För att om det blir så här många anställda och de skatterna försvinner. Det är ju egentligen bara att räkna på det. Om det är 2300 människor. Och så har, vi säger att 2300, vi säger så här, de har en lön på 30 000 gånger 0,28, det är 8 000 gånger 2300 personer. 2300 personer, så är det gånger 12. Det betyder att det är 231 miljoner eller 232 miljoner i mindre skatteintäkter på en, om de är, alltså om de inte är anställda under ett år. Så, alltså det betyder att det är 19,3 miljoner i månaden för de här människorna som vi tappar i skatteintäkter bara på de här människorna i den månaden. Alltså det är otroligt snabba summor som går. Nu beror det på lite vilken lönenivå de ligger på, men nu räknar vi på 28,4%. Byggbranschen var ganska volatil, intressant. Vid lågkonjunktur så bygger man en drabbad hård i ett tidigt skede. Och men så är det. Det har du helt rätt i. Absolut är det en väldigt en volatil bransch. Fast just nu så är det fortfarande så att byggbranschen är väldigt bra. Alltså byggbranschen i allmänt är väldigt bra. Vi ska inte öka konkurser i byggbranschen som det är just nu.
Det finns liksom ingenting som pekar på att just nu, att branschen kommer dämpas just nu. Utan absolut så finns det tendenser som kan... Sen är det alltid vem som tittar på tendenserna. Alltså om du vill vara negativ så kan du vara negativ. Vill du vara positiv så vill du vara positiv. Men man försöker ju alltid vara realist. Men just nu så finns ingenting som påvisar att byggbranschen går ner. Alltså det byggs hur mycket som helst. Möjligtvis att om de börjar dra in på budgetarna och grejer. Men någonstans så är det ju ändå ett väldigt stort byggande runt om. Om vi ska ändå se alltså, ur statlig och kommunal sektor så har man ju gjort väldigt stora investeringar. Och Västlänken, om vi kollar runt Göteborg till exempel, kommer ju alltså, så mycket arbetstillfällen som kommer alltså, finnas under den processen. Så finns det ändå nu, alltså, det är ju när, jag vet inte, alltså, om man tänker på just byggbranschen och sånt där, så tänker man ju på när de stora företagen börjar gå in i de mindre företagarnas bransch. Om vi säger att helt plötsligt kommer en av de största aktörerna och går in och krigar om anbud som är på runt 30 000-50 000. Och då, det är då man börjar se att oj, nu börjar det hända någonting. För att när ett företag med liksom 100 anställda börjar gå in och kriga om ett jobb som är på 30 000, då betyder det att de har ingenting och tillräckligt mycket att göra. Hur nära tror du vi är på en lågkonjunktur? Många tycker se den komma, men behöver vi verkligen göra det inom kort sikt? Alltså, det har varit en högkonjunktur i 25 år. Alltså jag brukar säga lite på skoj sådär att vi har en köpt högkonjunktur. Alltså vi har alltså nästan vi har minusränta i Sverige för att få ut pengar, för att kunna investera pengar. Så just nu så är det ju liksom att du kan ju nästan liksom, du kan nästan få pengar alltså för att investera i någonting. Och när du väl kan nästan få alltså tillgång till så mycket medel, alltså alltså likvida medel som är pengar för att göra investeringar. Vad händer när räntan sticker uppåt? Så att vi är ju, om vi snackar volatilt så att säga, alltså saker och ting som är upp och ner, så är det här otroligt känsligt. Alltså Riksbanken höjer ju inte räntan, utan de, nu gick ju Nordea ut i förrgår till exempel och pratade om att oj, vi kanske till och med måste gå ner 0,25. Alltså att ha minusränta, ännu lägre minusränta för att hålla igång marknaden, tycker de. Sen är det ju en tyckarbransch som alla andra branscher så att säga. Men de är ju bra mycket mer kompetenta än vad jag är på ämnet. Men jag läser lite olika åsikter, så fick jag liksom, man tar ut vet, körsbärarna från de olika ställena. Jag tror att de flesta människorna brukar göra så. Man läser lite olika, men det skönaste är ju nästan att läsa en artikel om det ena och en artikel om de andra. Så får man liksom en liten känsla och så kan man lägga ihop ett plus ett själv. Men jag tror att våran lågkonjunktur, ja, jag tror att alltså, någonstans runt 2023 någonting, så tror jag att det kommer börja bli lite kämpigare för oss. Sen hur, om det kommer bli någon direkt lågkonjunktur som är på tala om, det vet jag inte. Många säger ju att till exempel svensk bostadsbransch har varit i en bubbla hur länge som helst. Att spricka den bubblan så kan det få enorma konsekvenser för alltså typ byggbranschen till exempel. Om människor inte kan köpa en fastighet och investera pengar i den för att det ska bli mer värd, så kommer människor inte göra det. Utan då gör man bara de små tillfixningarna man själv vill för att vilja bo där. Och så om bostadsbranschen, om det blir liksom en bubbla som alla liksom, eller många spekulerar om, ska jag inte säga alla för det är ju väldigt fel att säga, men om vi, alltså vissa säger att den helt plötsligt får en dämpning på 10%, att alla priser bara sjunker med 10%, då kommer det få en otrolig påverkan på alltså byggbranschen. Så att det är, alltså händer det till exempel, så kommer ju det lägga en filt över hela byggbranschen liksom. Och då är frågan är alltså, då kanske du måste stimulera ännu mer med skattemedel och styrmedel som vi har pratat om lite tidigare, för att liksom försöka få igång den branschen igen. Och nu har man redan gjort det. Man har redan liksom försökt att få igång den branschen med ROT och sådana här saker. Så att ja, det är jättesvårt att sia om framtiden med tanke på att vi har de medlen vi har. För jag menar, håller man på med andra branscher och inte byggbranschen, så tycker man ju ROT, varför ska de få extra där? Jag menar, jag håller på med bilar, varför kan inte jag få procent där? Jag håller på med livsmedel, varför kan vi inte? Så att jag menar, det är... Jag tror att vi lever lite skört, tror jag, faktiskt, om jag ska vara riktigt ärlig. Men så att jag är inte optimistisk. Ja, om det fortsätter precis i samma tempo som du gör nu med de här alltså parametrarna som gör att vi inte är riktigt säkra på vad det är som kommer hända, så kommer det vara jätteriskabelt. Och det betyder ju att alltså, det har ju också med pengaflykt.
Alltså det är så många parametrar om man kollar på det här med stora, alltså man zoomar ut mycket. Jag brukar alltid prata om det, att alltså många gånger så zoomar man in för mycket, så tittar man i en liten del bara, att man måste zooma ut hela tiden så man inte blir för fokuserad på en liten grej. Zoomar man ut lite och så ser man vad som händer om vi säger att folk börjar tro att nu kommer det komma in en jättedålig period, och så är plötsligt börjar kapitalet försvinna utomlands. Alltså idag är Sverige ändå liksom, alltså vi har en svag krona. Det är inte speciellt bra för våran valuta, utan exportbolagen sitter ju och jublar och tycker det är hur bra som helst. Jag menar, jag kan skeppa grejerna och liksom, herregud, alla vill köpa av mig liksom, för att svenska kronan är så låg. Om vi kollar på jättestora liksom, folk som har väldigt mycket pengar, eller nationer eller företag som gör jättestora investeringar, så är det ju nästan rea på Sveriges marknad idag liksom. Jag menar, dollarn är jättehög och EU, alltså euron är jättehög, och våran krona är inte värd någonting, så då är det självklart, det är jättebilligt att köpa Sverige, det är bara att köpa Sverige. Men det är kanske inte så bra för importföretag och hela landet. Så att det har ju liksom en sån här väldigt stor, och sen och helt plötsligt om vi börjar gå dåligt, så helt plötsligt så förflyttar man investeringarna i andra länder för att man får mindre för kronan, och till slut så har det liksom utarmats lite ekonomin. Och då finns inte de här, alltså jag vet inte, men det finns sådana här roliga skämt där man säger att ja, men man går på en restaurang och så tre behöver inte betala då, så är det två som ska betala, en som betalar halva och en som betalar 25%. Det är de som betalar mest, och så försvinner de i landet, så helt plötsligt så kommer skatten bara skyöka för de andra liksom. Som ett exempel. Så att ja, det är jättefarligt. Det är därför jag tycker det här, just med, om vi går tillbaka till marginalskatten. Det är ju alltså att de här människorna som tjänar de pengarna som är på den här nivån, alltså på de här höga nivån, alltså jag tycker absolut att människor som tjänar mer ska tillföra mer till samhället. Men sen är det så här att om jag tjänar 1 miljon och har skatt på 70%, och så tjänar jag liksom alltså 500 000 och har skatt på 50%, så har vi ju samma skatt. Det här är också ett samtalsämne som vi ska ha. För att om jag tjänar 1 miljon och har 50% skatt, då betalar jag 500 000. Men tjänar jag 600 000 och betalar 50% i skatt, så betalar jag bara 300 000. Eller bara, det är ju enorma summor vi pratar om. Men alltså varför ska det vara en så här himla hög karusell på de som tjänar jättemycket pengar? Det kan man ha en åsikt om det, man tycker att det är värt det till exempel. Men jag tycker det är värt att man ska hålla en bra balans på det. Till exempel att den här höjningen som är här borta ska inte finnas överhuvudtaget, utan det ska ligga någonstans på den här nivån hela vägen. För då kan vi lyfta fram pengar i samhället. Om har människor mer pengar på fickan, så kommer man att omsätta mer pengar. Det är i alla fall vad jag, min tro är. Sen betyder inte det att jag kanske har rätt i alla lägen. Men jag tror i alla fall att man på något sätt måste ha en balans. Alltså för att om vi går in liksom, om man tar 100 personer och så säger man till de här 100 personerna så här att ni som blir framgångsrika, ni kommer få, innan de här personerna har börjat på arbetsmarknaden, vi tar 100 personer som aldrig varit ute på arbetsmarknaden, de har aldrig jobbat, de har varit under utbildning nu liksom hela deras liv, de sitter i en jättestor sal. Så ska du och jag köra en föreläsning för dem. Så sitter det människor som, ja men de vet inte riktigt vad livet har och kommer ge dem så att säga. Men de är intresserade av att göra. Så kommer vi säga så här: du där borta, du kommer betala 45% med arbetsgivaravgifter, de säger. Du där borta, du kommer betala 45% du med. Du där borta, du kommer betala 70% om du gör det du vill göra. Alltså om vi bara tar och föder den tanken lite, att ni människor som sitter här inne, desto mer ni vill, desto mer kommer ni få betala. Och då tänker jag så här att, alltså jag vet inte, det kanske till och med människor som väljer att inte göra det, bara för att varför ska jag betala mer än någon annan? Alltså varför ska det vara en annorlunda procent på mig än någon annan? Det betyder att ni som sitter här inne, ni kommer inte ha samma skatt. Ni kommer inte betala, det kommer vara olikt. Och okej, okay, och då kan man köpa det. Okej, okay, du kan ju inte behöva vara likt i alla situationer. Allting kan inte alltid vara likt, absolut. Men när vi pratar om 45% mot 70%, alltså om vi säger marginalskatt. Eller om du tänker 28,3% mot 60,4%.
Alltså det är dubbelt upp. Så om du tjänar 300, alltså mot dem som tjänar jättemycket. Alltså nu snackar vi kanske framgångsrika människor, absolut, som jag aldrig kommer kanske komma i närheten av personligen själv. Så att, men det är inte det jag menar. Jag menar bara det att varför det är en så himla hög skillnad. Varför skulle du vilja tjäna pengar i Sverige? Alltså, och den frågan måste man ställa sig själv ibland faktiskt, även om man kanske inte är den höginkomsttagaren själv, att man kanske inte har kommit eller jobbat så mycket, man kanske inte har gett hela sitt liv för att komma någonstans, man kanske inte har satsat allt man har bara för att bygga karriär, utan man kanske har gjort både och, man är aslycklig, man har en grym familj och man har astrevliga vänner och man har pengar på bordet, mat på bordet, eller pengar på bordet säger man inte, men man har mat på bordet, man har det man behöver, man är lycklig. Liksom, pengar gör det inte lycklig. Men om man ska jämföra de här skillnaderna som vi pratar i Sverige, att alltså, allting ska vara så himla jämlikt. Varför är det så att en människa som har investerat mer i sin karriär till exempel, eller kanske lyckats med sitt företagande mer än någon annan, varför ska det vara ojämlikt för den personen? Alltså det är otroliga liksom skillnader på folk och folk, om vi ska se det så. Och jag kanske tycker det är jättetråkigt att titta på sådana listor. Jag kan absolut köpa att människor som tjänar lite mer ska skatta lite mer. Men när det är från 28,4% till 60,4% så tycker jag att det är jättestor skillnad. Alltså jag vet inte vad ni själva tycker. Det är som sagt, man har ju alltid sina egna åsikter om det. Men det är en tanke i alla fall. Alltså... Det är en jättestor skillnad. Hur ska vi... har vi kört lite skatter? Vi har kört lite lokaltidningar. Nu ska vi gå in och kolla på lite hemsidor faktiskt. Nu ska vi gå in på och kolla på Bilrikt. Kan vi söka på nu? Håller på att säga. Vi har varit inne och tittat på Sölves... vad ska jag säga? Bilrikt i Sölvesborg. Där är du ju. Nej, jag vill inte att du vet det. Ja, nu är vi inne och tittar på Tonys hemsida. Jag vet inte, ni som har varit med vet ju att vi har varit inne och tittat på Tonys hemsida varje vecka. Det vi har pratat om är Sölvesborg, Tonys biltvätt i Sölvesborg. Vi har pratat om att göra om de här texterna som är här lite granna. För på Tonys hemsida så står det: välkommen till biltvätten, gör det själv tvätten. Om vi inte missfinner oss själv så står det, förra veckan vi var inne och tittade på Tornys hemsida, och det här har blivit lite av en grej att vi går in på Tornys hemsida. Skriv er en egen hemsida om någon företagshemsida så kommer jag gå in och titta på den också. Men i alla fall, tvätta bilen GDS-tvätten stod det förra veckan, och det är jag nästan 100% övertygad att det stod GDS-tvätten. Men nu har alltså Tony gått in och ändrat och skrivit gör det själv tvätt. Han har alltså förtydligat uppgiften vad GDS betyder, och det är fantastiskt bra. Jag får ge en stor eloge till Tony som har gjort en riktig het insats i sitt företagande på sin hemsida. Men Tony, jag är minst sagt ändå ganska... Alltså det finns att göra här, Tony, kan jag säga. Alltså det är det här med just sökoptimering som vi har pratat om. Det finns lite bitar att ta av här som du fortfarande har att jobba på. Alltså det här med text. Vi snackade 250 tecken snackade vi om att vi skulle uppdatera så att vi får en lite bättre sökoptimering. Och där har vi lite att jobba på. Får vi se lite hur det ser ut nästa vecka. Men det kommer vara väldigt intressant att se. Du har gjort en förändring här, gör det själv tvätten. Det är en stor eloge till dig. Jag hoppas ju att när vi kommer in här att vi ser x antal mer tecken faktiskt. Så det blir bra. Vi kan faktiskt gå in om vi söker på biltvätt. Kan vi se lite om vi ser hur de OKQ8. Ska vi se bara hur mycket information de har när de är först i Sverige på biltvätt. De har liksom olika varianter av sin biltvätt. De har tvätta bilen i deras egentliga sökoptimering. Vad skriver jag? Biltvätt. Det var smattans. Där har de biltvätt. De har alltså skrivit biltvätt där, och den är så mycket länkad den här sidan. Och där är biltvätt också. Vi ska börja mer. Okej. Okay.
Vad menar du, nu ska börja med, när ska ni börja, Tony? Alltså, jag vill liksom, alltså jag vill helt allvarligt talat att du ska komma och säga nu liksom, när ska du ta tag i Sölvesborgs bitfälts och sökoptimera denna sida med lite mer information. Alltså du måste lägga till någon mer bild här, till exempel någon trevlig bild på kanske någon bil som tvättas och någon leende människa eller vad som helst, och så massa information. Vi pratade om det senast. Vi har 4 stycken bås, biljetterna köper ut att maten, det är ju jättebra information. Men inte längre kontanter, precis. Och sen vet jag att du sa att Swish är på gång, tror jag att du sa förra veckan. När vi alla är på plats. Och när är ni alla på plats, Tony? När kommer ni vara på plats? Faktura kunder är minst 50 poletter. Okej. Okay. Ja, precis. Jag tycker nästan att du kan skriva företagsköp för företagskunder för över 1000 kronor eller någonting. För jag tror att det är den harangen det är egentligen. För då kan företagarna förstå att det är den pengen det handlar om, för om du ska bli företagskund, att du behöver göra ett köp som är så här mycket, så att du kan få det på faktura. Kom till oss i kundmottagning för mer information. Ja, men det är jättebra. Sen var kundmottagningen ligger här, det vet jag inte riktigt heller. Den kanske ligger i anspråk till här, men om man går in och bara tittar på bilderna så ser man ju inte vad kundcenter är. Sen pratade vi om att det satt lampor här uppe någonstans. Att man skulle kunna åka, kanske göra självtvätten uppe dygnet runt, till exempel. Att man kan göra det dygnet runt. Det kan vara intressant om det är belyst, om man får göra det dygnet runt, till exempel. Sen pratar vi om vad det är, varför ska man åka in på en biltvätt, om man ska se det ur företagens synpunkt. Alltså, har ni alltså oljefilter, har ni liksom det här, liksom, är allting miljövänligt, till exempel, som är väldigt intressant idag. Är allting miljövänligt? Har ni allting som behövs för att göra en, alltså det här är en bra biltvätt liksom. Om jag kommer första gången till Sölvesborg och har flyttat dit, får jag hoppas att ni är trevliga mot en annan om man väl hade gjort det. Men det jag menar är bara, jag vet ju inte om att det här är en, liksom, är det här en grymt bra. Där står ju miljö och liksom, bara länkar sånt här. Men när jag går in på biltvätten, då vill jag ha informationen här. Jag vill inte behöva klicka vidare om jag kommer in på eran biltvätt. Då vill jag att informationen ska stå där. Eller antingen vara vidare länkad lätt vidare, om det har något med miljö och fett, olje, fettavskiljare och vad allting nu heter. Då vill jag att det ska stå där. Det tycker jag är jätteviktigt. Sen är ju YouTube är ju otroligt bra om man ska se till, om vi hoppar över till just hemsida, där nu min egen sida så att säga, min egen. Här har jag ju då liksom Svensmans interaktiva företagskanal liksom, och sen har jag då, här har jag ju ett klipp från en tidigare version av livechatten. Sen har jag ju, här har jag ju en YouTube-film, här har jag mina blogginlägg. Här har jag min största film, omkostnadstalet, med 340 000 visningar. Sen har jag liksom en litet fint emblem. Sen har jag lite senaste VR-blogginlägget. Den här skulle jag kunna uppdatera. Det kan jag ge dig. Det kan jag ge dig om två, om du vill attackera mig lite här. Den här skulle jag faktiskt kunna byta ut för länge sedan, utan den här är gammal. Ska vi se, nätverka på olika plattformar, var finns jag någonstans och lite information. Här skulle jag kunna lägga ut ännu mer information. Om jag skulle vilja ranka högre på till exempel Johan Mårtensson. Nu ska jag säga att jag bryr mig inte så mycket om jag är högt rankad på Johan Mårtensson eller inte. Så att därav så är min startsida kanske inte så jätteintressant. Men, så att, men sen ligger ju då här företagsmallarna, vi gick igenom det förra veckan. Utvecklingssamtalsmall och vi pratade om det ena och det andra, vi pratade om utvecklingssamtal och omkostnadstalet, där fångade du mig, fångade jag dig där, var det den filmen som vi tittade på. Vi ska faktiskt prata lite om omkostnadstalet faktiskt. Vi ska göra så här, vi ska göra en rolig grej, vi ska skriva omkostnadstal. Titta, där är jag ju högst upp, 457 visningar på, det är lite ganska stor skillnad får jag säga, om man jämför med antal spelningar på Facebook. Men det som jag gjorde nu var, det som vi gjorde senast var ju faktiskt en film om, ska vi se, har inte jag laddat upp den här? Jo, precis. Den här filmen som jag gjorde senast om
Omkostnadsplan, ska vi se om vi har någon lite mer, lite senare klipp där inte en annan står i vägen. Jag vet inte om du har sett den, Tony, eller ni andra som är med, om ni har sett den senaste omkostnadstalet, alltså egenföretagare. När jag pratar om hur många timmar man behöver jobba om man är egenföretagare för att få det att gå runt. Att när, om man jobbar mellan 7 till 8 på morgonen till exempel, där tjänar du oftast inga pengar, utan du kan se ut och titta på jobb eller göra någonting på morgonen som gör att du gör någonting med företaget, men du får inte betalt för det. I samma slutet då. Du kanske börjar dagen med fakturera, du kanske börjar dagen med att titta på kunder, åka och kolla på kunder, räkna på jobb. Även i slutet av dagen. Och det betyder att om du väl ska liksom tjäna de här pengarna som det här gör, så betyder det att du behöver jobba 10 timmar om dagen, en timme i lunch också, så det blir ju 11 timmar egentligen. Men om man ska se det så. Men du behöver vara igång 11 timmar om dagen för att få upp 8 timmar fakturerbar tid. Och det som man säger med det är att det är ingen idé att försöka sugarcoata ett företag med att tro att om jag jobbar 8 timmar så kommer jag få kunna betala 8 timmar. Och det kanske finns branscher och det finns saker och ting där du kan göra det. Där du kan få ett konsultarvode och du vet att jag kommer dra in de här pengarna och då kommer skriva ett kontrakt med någon. Att det här kommer ta, ja, jag kan fakturera detta hela tiden. Men för de allra flesta företagen så handlar det om att om du säljer en tjänst, du ska ha betalt dina timmar, så behöver du jobba många, många mer timmar än de som är fakturerbara för att kunna fakturera 8 timmar om dagen, så måste du jobba mer timmar. Och då är frågan är att hur lite och hur smart kan du göra det, och desto mindre timmar, alltså det här är ju ett jättevanligt en vanlig sök där man säger att ja, men använd våra smarta tjänster, du vet, inom bokföring, inom alla grejer, bara för att du ska spara tid. Det gör ju även att omkostnaderna ökar, men om du kan vara duktig på att sälja jobb så kanske du inte behöver lägga så mycket tid på administration till exempel, för att du har bra system för det och för att hantera fakturering och sånt här. Och det betyder att du inte kanske behöver jobba den här timman till exempel, men då kanske du gör det att revisorkostnaderna kanske till och med eller så här, ökar varje månad till 1500 kronor i månaden, så att det betyder att du har en högre om, alltså du får kanske behöver jobba mindre och du får ut mindre pengar, men du behöver som sagt jobba mindre också, så det kanske finns en kalkyl på det med. Så att, men det är jättenoga att titta på de här siffrorna som man har. Jag vet inte om ni har ni räknat ut en omkostnad på ert företag. Tony, gjorde du det när du såg min film? Räknade du ut en omkostnad på företaget? Hur räknade du ut vad varje timme kostade på företaget? Eller har ni andra gjort det? Det är faktiskt någonting som man bör kolla på. Vi ska faktiskt göra så att jag har faktiskt inte satt på ljudet på min egen dator någon gång. Men vi ska faktiskt ha en liten favorit i repris. Ska jag sätta igång den? Oh, herregud, den är ju så gammal så jag måste söka på den. För den är... Det är 7 minuter av kärlek som jag brukar säga. Så här ska vi se nu. Sen länge. Okej, vad har du omkostnadstal, Tony? Ska vi göra så här? Ska jag sätta igång filmen bara och så ska jag muta mig själv lite, så ska vi kolla på min gamla, gamla, härliga film. Ska vi se... Hallå! Idag ska vi fortsätta vår lilla Facebook- och YouTube-utbildning med omkostnadstalet. Alltså, vi ska prata om vad är det för utgifter för ett företag att finnas per timme. Alltså, hur mycket kostar det i timme kontra hur mycket får vi in? Därför behöver vi veta omkostnadstalet. Vad kostar det per timme för att det här bolaget ska finnas? Och hur mycket kan vi fakturera ut och hur mycket blir vinsten däremellan? Omkostnadstalet är lika med utgifter delat på timmar totalt på ett företag. Det vi ska räkna på idag är ett företag med 5 stycken anställda. Vi ska fortsätta med de siffrorna som vi har pratat om tidigare. Vi ska prata om 33 000 kronor i månaden. Vi ska gångra det med 50% för att få reda på hur mycket blir den totala kostnaden på lönen. Då har vi 49 500.
gånger då 5 styckna anställda. Och det blir 247 500. Då har vi alltså totalkostnaden i månaden per, för 5 stycken anställda, 33 000. Det ger vi på 50% sociala avgifter, pensioner och alla sådana här saker. Det blir 49 500 gånger 5 som det är, blir nästan 250 000. Kontorskostnader då, vad kostar ett kontor? Det är hyra, det är lite smågrejer till kontoret, det är lite pennor, det är lite smågrejer som man behöver ha för att hålla ett kontor. Det kanske kan vara en internetkostnad och så. Eftersom vi är 5 stycken så kanske man inte sitter just inne i centrala Göteborg eller centrala Stockholm eller centrala Malmö eller Umeå eller Linköping, var man nu sitter. Man kanske sitter lite mer på utsidan någonstans på ett strategiskt placering så att vi inte har världens högsta kontorskostnad. Bokföring säger att vi har 10 000 kronor i månaden, för vi kommer komma över 3 miljoner och vi är mer än 3 anställda, så att vi kommer behöva en revisor. Så att säga att kostnaden ligger där någonstans. Sen har vi bilar. Som kostar ungefär 3 500 kan vi säga per bil gånger 5 styckna. Det är ju 17 500. Kostnaden för bil, då kanske vi kan räkna med Caddys, kanske Kangoos och Clios och lite mindre typer av bilar som inte är jättedyra. Det kanske finns någon Passat eller liknande som ligger i den klassen, men det är ungefär den klassen vi räknar. Verktyg kan vi ungefär räkna med 2 500 kronor i månaden. Man behöver köpa nya verktyg till personalen. Alternativ vilken utrustning skulle man nästan kunna skriva istället för verktyg, men nu ska jag verktyg. Försäkringar i månaden på allting kan vi säga ligger på en 3 500. Mobiler säger vi att det är 500 kronor gånger 5, det är 2 500. Sen ligger vi kanske på en diverse, säger vi på 4 000. Lite marknadsföring, det är lite kostnader som kommer som man kanske inte alltid har full koll på. Du kanske bjuder någon en annan företagare på lunch till exempel, eller någon potentiell kund någonstans. Då har vi alltså totalkostnader på allting. När vi räknar om allting, eller räknar ihop allting för att få veta de totala utgifterna, då blir de i princip 300 000 kronor kan man säga. Då vet vi alltså utgifter per månad. Då vet vi hur mycket kostar det för oss att existera och kunna jobba. Hur många timmar har vi då som vi har? Ja, vi räknar med 160 timmar gånger 4. Vet ni, vi är 5 anställda, men vi måste ju ha någon som sitter på kontoret också. Vi måste ju ha någon som har en kontorstjänst. Han kan inte absolut inte jobba 100% ute. Han kommer antagligen behöva jobba mycket mer än så, för han ska titta på jobb. Han ska driva hela bolaget, marknadsföringen. Han ska ha koll på alla lagar, han ska hålla på med all dokumentation. Han ska ha kontakt med alla kunder, han ska ha kontakt med alla leverantörer. Han ska skicka alla anbud. Han ska se till så att alla är nöjda och glada, inklusive kunder och personalen då givetvis. Så att där har vi 640 timmar, så då kan vi säga att den här personen jobbar 20% ute i fält. Och det är 32 timmar, då har vi 672 timmar totalt. Genom vår uträkning här uppe, utgift per månad, då har vi 295 000 genom 672, det blir 438 kronor. Då har vi alltså 438 kronor i timman i omkostnadstal för att det här bolaget ska existera. På varje anställd kostar det 438 kronor per timme för att bolaget ska kunna finnas och gå runt. Det här talet som vi pratar om är ju det som är kanske nästan det egentligen det mest viktiga. Antingen har du låga utgifter och kanske inte ett jättehögt utfakturerat timomkostnad, men eller så har du en hög utfakturerad timkostnad och kan vara en hög, för det har ju med balansen där att göra. Om vi säger att vi får ner att vi fakturerar ut 450 och vi har 438 kronor i timmen, så har vi 12 kronor i timmen plus och minus. Gånger då 12 kronor gånger 6, ja, vad blir det då? Ja, vi säger att det blir 8100 kronor någonstans. Jag har inte räknat riktigt på det. I månaden, i vinst. Där har du vinsten. Och då pensionerar vi att det finns lite bort timmar, men det är inte jättemycket, det är inga stora grejer som händer. Och då kan vi gångra det med 10 eller 12 sådär. Då har vi ju någonstans runda slängar 160 000 om året i vinst. Om allting håller den här kalkylen, troligtvis så kommer ju det här gå ner avsevärt ändå, för att det kommer hända saker under tiden med ett företag som gör att saker och ting kommer kosta mer pengar. Men så här ser det alltså ut. Så att när du tror, eller när en anställd tror att men då jag behöver ju bara betala min lön, det är ju inga problem, så stämmer inte det. Det är inte ens i närheten av sanningen.
Sanningen är att omkostnadstalet är det där omkostnadstalet, och där vad har jag för utgifter. Har den anställda ansvar för vad utgifterna är? Absolut inte, för att alla de andra parametrarna. Men du kan ju bara titta, du kan ju jämföra den här summan med de här summorna. Så ser du ju paritet. Vi har 300 000, de har fått 250. De andra kostnaderna är 50 000, lönerna är 250 000. Då ser man lite paritet, vad är det egentligen som kostar ett bolag. Det är inte ett kontor, det är inte någon fin skrivare på kontoret eller en extra skruvdragare kanske. Det är paritet med löner, så bleknar ganska allting i jämförelse kan man säga. Ja, och med det sagt så hoppas jag att ni får lite mer koll på just vad omkostnadstal är. Så får se. Så där ja. Oj då. Ska vi se, jag kommer igång någon konstig film här. Det är ju en gammal härlig slängdänga alltså. Med omkostnadstal alltså. Oh, herregud, det var så många år sedan jag spelade in den filmen nu, så det är ju helt fruktansvärt. Men i alla fall, det är alltid skoj att spela in film. Så att det var man, jag vet inte, jag tror att det är fördelaktigt så att säga. Att när man spelar in film, att man gör det i dagens läge, så har man ju massa annan utrustning. Förr i tiden så spelar man in med telefonen liksom, och så var det alldeles liksom. Alltså jätteroligt. Men det vi ska titta, jag ska gå in och titta på nu. Skriv er en hemsida om ni vill att jag ska titta på någonting på hemsidan. Alltså jag brukar alltid säga det, jag är ju själv utnämnd världens bästa sökoptimerare. Sen om jag är världsbäst som jag väl utger mig själv för, det gör jag inte heller i och för sig. Men vill ni att jag ska titta på er hemsida, så gör jag det mer än gärna. Tycker jag bara skoj. Lite ett slag alltid får man ju slå för sina härliga där man är så att säga. Och där, de man jobbar tillsammans med. Utan... Podbean och jag har ju ett sånt samarbete att de promotar mig utan att jag egentligen behöver göra någonting för dem överhuvudtaget. Och det är ju ett jättetrevligt samarbete att man ska kunna promota någon utan att de promotar dig överhuvudtaget. Men jag tycker alltid ett samarbete är att även om de förväntas inte, eller jag förväntas inte göra någonting för dem, så tycker jag ju att ett värdigt samarbete är ju när båda jobbar mot varandra. Och det som jag gör är att jag har ju gått ut lite på min Facebookgrupp också och pratat om detta, att jag ökar något så enormt med följare från USA. Alltså jag ökar alltså explosionsartat bland följare från USA på grund av att Podbean rekommenderar mig i världen så att säga. Och det här är ju mestadels engelsktalande personer. Och som följer, men min podd i sig är ju ingenting som har med... Nu har jag inte varit inne och tittat på de här andra roliga poddarna. Så har jag pratat ju inte engelska, så det är väldigt svårt. Och när du får helt plötsligt alltså ett jättestor följarbas som kollar eller som är engelsk, men du själv är inte engelsk. Så det är ju det som är ett problem. Alltså när du har en målgrupp, oavsett företag, om du har en målgrupp som du inte jobbar emot. Du liksom, då snackar vi om tidningar till exempel. Ska vi se bara, det är lite roligt att se hur andra poddar. Man måste alltid kolla vad alla andra gör. Det är jätteintressant att kolla på. Se hur de lägger upp deras liksom poddar och sådär. Ja, det är han, Bob Kegel. Han kommer aldrig veta att jag har varit inne på hans... Han kommer aldrig veta att jag kör live, att jag är inne på liven och tittar bara. Får säga att det var en ganska dålig presentationsbild får jag ändå säga. Jag vet inte varför, men jag gillar liksom aktörspodden sådär härliga liksom mys med att det liksom inte så jäkla mycket lull utan här står det lite information om det avsnittet och det står lite information om det avsnittet. Alltså det är inte så himla liksom, det är lätt att följa och det där var inget avsnitt för mig utan sådär. Men i alla fall, det är i alla fall en väldigt intressant grej där med just hur ska man göra med sin målgrupp. Utöver det är lite det jag vill komma till, även om alltså det är jätteroligt att man alltså det liksom klickar in en liksom, jag kan ju få den
30 följare varje dag som det här ligger ute på den amerikanska marknaden, och du förstår att kanske inte, oj det är ju inte så mycket tycker du, nej kanske inte så mycket, men tänk dig då 10 dagar det är 300 stycken, 20 dagar det är 600 stycken, alltså du bara tickar och tickar och tickar och tickar, du går upp och går upp, går upp. Till slut så har du förändrat hela din målgrupp. Hela min målgrupp, det är min största, min målgrupp absolut, så jag är ju större än Sverige, men till slut så kommer ju målgruppen, om jag väl är kvar och blir promotad, bara för att de, jag vet inte, de är så himla snälla, alltså det är ju egentligen det, jag vet inte varför de promotar mig överhuvudtaget, alltså, men det är väldigt skoj, och då tycker jag, då lade jag in i streamen, lade jag ju in Podbean som logga. För jag tycker fortfarande så att gör de någonting för mig så vill jag göra någonting för dem. Och jag tror att det skapar ett väldigt bra samarbete om man alltid tänker så. Om någon gör någonting för dig så någon kanske inte är, och så fortsätter göra någonting för dig, så är det väldigt viktigt att du ger dem ett värde också. Till exempel Lerumstidningen som jag också är med i bild. Som LT så att säga. De har varit med och gjort krönikörer hos dem, kämpar just nu och med Debra Klor och ser om de kommer överleva. Och då tycker jag att men lite mer än rätt att man fick ge dem någon lite extra uppmärksamhet liksom. Att man fick göra någonting för någon annan liksom. Jag tror att det är vägen att gå. Jag vet inte varför jag alltid försöker promota alla andra, men jag tror att du får det tillbaka till slut, tror jag. Att liksom det här med karma eller kalla vad du vill, jag tror att, och även kan du göra det i företagen, att du har goda samarbetspartner som hjälper varandra, så kommer det vinna, kommer du vinna som företagare alla dagar i veckan. Men i alla fall så jag kände att jag var tvungen att promota Podbean lite faktiskt, för att de är väldigt snälla mot mig, mot alla odds över Atlanten. Jag vet inte, det är, alltså, jag är inte, jag är liksom inte bildskön. Jag är liksom inte världens bästa röst. Liksom, så att jag, det är liksom, jag vet inte vad det är, men de kanske tycker att det är roligt att hjälpa någon som inte riktigt är, alltså, som är lite speciell eller något, jag vet inte. Men i alla fall underbart att de gör det, så det är en big props till dem faktiskt. Så att, har ni liksom tankar på alltså spela in er egen podd, så hjälper jag också gärna. Det är bara att ställa en fråga så där. Men då är faktiskt Podbean ett jättebra alternativ. Det kostar ungefär 1000 lappar per år oavsett vilken plattform du är på. Men de är otroligt snälla och de är otroligt lätta att prata med. Och lätt att chatta med dem om det är någonting man undrar, och de svarar alltid, som är sjukt bra på support om man behöver det liksom. Och du kommer ut till alla andra plattformar också, så du behöver bara lägga upp det på ett ställe. Gör inte det misstaget jag gjorde om ni ska starta podd, där ni startar podd på, du vet, Castbox, Soundcloud, Podbean, och så laddar du upp på alla plattformar. Så att mina lyssnare, så att säga, om man ska säga så, de räknas bara, de är individuellt från olika plattformar, utan de räknas allihop. Och det gör ju att liksom, det är ju alltid mycket bättre liksom i ett syfte där du vill se statistiken, att du har statistik på ett ställe du kan se den. Nu gör man inte det. Men i alla fall, så det är intressant. Men ni får gärna liksom lägga upp era hemsidor liksom i chatten, mer än gärna. Jag tittar gärna in några goa trevliga hemsidor liksom. Eller om ni har något samtalsämne att ni vill köta om, så gör jag mer än gärna också och snackar om andra saker än att bara göra i blindo just nu. För att annars fortsätter jag nog att kolla lite på konkurser. Ska vi se i motsvarande år. Alltså vi har procent för månaden, ja, precis. Ökning av konkurser i byggsektorn med 11%. Det är ju inte som sagt bra. För över period ökade konkurser med 15% inom utbildning, hälsovård och sjukvård. Och det är kanske inte så konstigt om vi snackar om volatilt, att de säger att man går ut och visar att, du vet, man har pratat om beskattning på olika saker. Det gör ju att företagandet sjunker och man kanske tappar, alltså människor kanske tappar suget och låter företaget gå konkurs. Bland företag utan anställda eller med okay, precis, 23% bland företag utan anställda, och det är ingen företagare alltså. Mikroföretag. Tre företag, ja precis. Här ser vi då antalen konkurser. Noll anställda, alltså vi är ju mestadels egenföretagare i Sverige, det måste vi ha koll på, att de flesta är ju egenföretagare, så att det måste nästan vara mest egenföretagare som går i konkurs.
om man ska se till statistiken. Alltså mest, mest företag, därför bör det vara mest, mest så. Okej. Okay. Block user. Tar du bort den eller måste den stå kvar ändå? Även om man blockar någon. Eller måste man gå in och radera det? Jag är inte så van med det här med folk som är sådär otrevliga, håller på så här. Jag vill ju inte att det ska stå kvar. Hur gör jag då? Hur gör jag då? Måste jag... Ska vi se här nu då. Hur gör man då? Stäng av användare. Perfekt. Ja, det är sånt man lär sig så att säga. Så skriver vi 1, 2, 3 till alla så att säga. Så börjar det komma upp till slut. Sådär att det försvinner. Ja, men det är alltid sånt som man får lära sig faktiskt. Det är ju faktiskt inte så himla bra på det här med människor. Om de ska komma in och förstöra saker och ting, då är det alltid svårt att veta hur man ska göra. Men man måste bli bättre på det med. Man kanske ska ställa in något filter eller någonting. Kanske är det dags att titta på de grejerna. I alla fall, och återgå till konkurser. Ber om ursäkt för den här människan som inte hade något bättre för sig. Antalet konkurser minskade med 31% i Skåne. Ja, men det är ju faktiskt central. Ska vi se här nu då. Här har vi säkert massa rolig information att gå in och titta på näringslivsverksamheter. Konkurser. Precis. Välj inledning. Vi väljer kommuner, väljer vi. Och så väljer vi... undrar vilken kommun vi ska ta. Vi kan ta... här, Kiruna tar vi. Kiruna. Och så tittar vi på enskilda bolag. Kan vi checka på det eller? Ja, det här är ju... vad är tabellen? Noll. I Kiruna har ingen gått i konkurs. Enskilda bolag, aktiebolag då. Det här är ju så intressant. Jag har inte lärt mig den här sidan, måste jag ju lära mig. Tack Gustav, det var väldigt snällt sagt av dig. Jag kan bara anta att jag hänvisar till mina filmer eller? Det är ju i och för sig väldigt snällt. Jag har ju faktiskt även varit gymnasielärare i 3 månader får jag ändå säga faktiskt. Vi hade en gammal lärare till mig som skadade sig. Och så ringde rektorn till mig och frågade, snälla Johan, kan inte du ställa upp? Och då är jag ju så himla dum, eller så att jag givetvis gjorde ju det. Och ställde upp i 3 månader och hade... precis lika mycket som vanligt att göra plus det. Så jag behövde jobba dubbelt i 3 månader. Så när jag kom ut efter de 3 månaderna så ska jag säga att då var inte jag människa. Alltså det tog mig ett halvår att komma tillbaka i gamet igen. För att jag var så himla trött alltså. Jag, du vet, fick rulla ur sängen på morgonen. För att jag, det var lite tufft faktiskt. Men, men det är jättesvårt att veta att det du gör... så det är väldigt lätt att när du hänvisar till dig själv och att se vad du gör bra och vad du gör dåligt själv liksom sådär. Faktiskt. Så att, men det är alltid skönt och det är faktiskt det bästa när man kan få lite kritik. Även om det är negativt ibland och positivt ibland, det är otroligt roligt att prata om det. Eller få veta det rättare sagt att någon säger det. För att jag menar, får man inte negativ kritik heller så vet man ju inte vad som är fel eller vad som inte funkar. Men som sagt, jättesnällt att säga något. Tackar ödmjukast. Har ni en hemsida som ni vill att jag ska gå in och titta på i liven, så skriv bara sidan så gå in och titta på den. Annars hoppar jag tillbaka och tittar lite på skatt på företagande kapital. Ska vi se här. Procentvinst på vinst. Det här är ju faktiskt också något som är otroligt viktigt. Har vi nationsmässigt där eller? För det här är ju faktiskt någonting som också är väldigt, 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 väldigt intressant. Om vi kollar på, alltså, skatt, alltså nu snackar vi på vinstuttaget på företag som går bra. Alltså, var ligger skattenivån?
och då Sverige och så har du EU och så är det, så de olika liksom länderna, så att där alltså om vi ligger väldigt högt på marginalskatten, alltså vi ligger väldigt högt på skatter för människor som tjänar mycket pengar, om vi säger att vi pratar nu förut människor som tjänar liksom över 720 000 eller vad det nu kommer inte exakt, om de går över den gränsen, så att du har en marginalskatt inklusive arbetsgivaravgiften på 70%, men skatten på vinstuttag ur bolag ligger inte högre än OECD. Det betyder att när du väl kommer upp i den företagsstorleken att du kanske omsätter väldigt, väldigt mycket pengar och har en relativt hög lön, så kan du plocka ut en väldigt, väldigt stor vinst istället och inte behöva skatta för det. Och då pratar vi liksom, när man pratar om ja men vi måste ha en hög skatt när man plockar ut pengar i månaden, men vi har en väldigt låg skatt när vi plockar ut skatt ur vinsten istället. För det är så det funkar. Om jag plockar ut, vi säger att jag går 100 000 i vinst, då ska jag skatta 22% liksom så här. Ja, och gör jag det, då betyder att jag måste lägga undan 22 000 till min nästa beskattning som kommer, nästa skattedeklaration nästa år. Ska betala 22 000 kronor i skatt. Men då betyder det att då för hela samhället att göra, då betyder det att de ska vänta ett år innan de får in den skatten. Skulle jag betala skatten så går ju skatten in på ett mycket snabbare sätt om du betalar den via lön. Så att jag tycker att vi ligger väldigt felbalanserat när människor som har kommit väldigt långt och kanske gjort en framgång någonstans. Så ligger bolagsskatten väldigt låg, men vi har en väldigt hög marginalskatt, så att det borde balanseras ut lite så att vi får in skattekapitalet mycket snabbare. Men det är ju egentligen min personliga åsikt efter att jag tycker att det är väldigt bra att vi, alltså absolut att vi ligger i en liksom ett snitt när vi ligger i bolagsskatt. Det tycker jag ju alltid bra. Jag tror att alla människor tycker att en balans, att om vi ska konkurrera med andra länder, att vi ligger på samma konkurrensnivå. Alltså jag vet inte, man pratar ju väldigt mycket om, i alla fall i byggbranschen pratar man ju väldigt mycket om att när människor eller företagare kommer in från andra länder och skattar i deras länder, att de konkurrerar inte på samma villkor. Och det pratar man ju på grund av att skattesatserna är så otroligt stor skillnad. Så att jobbar du i Sverige så ska du beskatta i Sverige. Men då måste man se till att det blir gjort också, för att om vi har en margin, alltså nu snackar vi höga skatter, ligger vi att det får inte vara någon skillnad liksom per skatteutbetalning krona, för att det är ju svårt att konkurrera. Och det är ju därför att vi måste ha samma regler om man jobbar inom EU, men då måste vi bli en federation liksom, EUs federation liksom, och det vill kanske vissa människor och vissa människor vill inte, utan allting har ju givet vad man tycker. Men jag tycker fortfarande att bolagsskatten är för låg om vi ska ha så hög beskattning på lön. Alltså om vi sänker lönen lite så kan vi ligga kvar på samma, tycker jag, men det måste vara en mer balans där. I så fall om vi ska ha kvar de här låga nivåerna på bolagsskatten, Då behöver vi kanske till och med göra någonting med marginalskatten och se till att vi får in mer pengar av rika människor för att de skulle vilja lyfta ut bättre lön. För att då kommer det in mer pengar i skatt. Men ja, det är i alla fall en åsikt som man får ha om man vill. Men det är, jag tycker att det måste finnas en balans på saker och ting med inkomstskatt och bolagsskatt och hela den här faderullan. Faktiskt. Det är ju så arbetsgivaravgiften är ju någonting som man pratar om väldigt ofta, och alltså den här nivån, nu har vi haft samma nivå ganska länge på just arbetsgivaravgiften, och det här är bra. Alltså jag vet inte, oavsett om ni tycker att arbetsgivaravgiften är hög eller arbetsgivaravgiften är låg, så är det alltid bra att ha samma, alltså du vet om vad spelreglerna är. Alltså när vi var uppe här uppe liksom på 90-talet på 38, alltså nästan 40% av när vi är nästan uppe på 40% på med arbetsgivaravgiften,
Det är liksom inte hållbart. Alltså, nu är det ju visst under, vi behövde få in mer pengar här och det var kris och det ena och det andra liksom. Men att vi håller en jämn nivå liksom. Alltså, det här är, jag älskar ju att se det här när, oavsett som företagare så vet man vad det är som gäller som företagare. Det kan aldrig vara negativt att man vet om spelreglerna när man ger sig in i spelet så att säga. Att man vet om att arbetsgivare ligger på den här procenten. Men sen ska man också vara väldigt, väldigt klar och veta det att folk som ger sig in som företagare när man väl har startat upp sitt företagare, de har ju ingen aning om vad liksom, man vet inte det i början utan man kollar upp det allt eftersom. Som hade en diskussion idag, alltså jag menar jag kommer, alltså det finns ju lagar och regler som du måste ha koll på inom olika sektorer. Jag är nästan övertygad om att alla företagare har inte koll på varje lag som finns. Utan jag tycker att man kan gå till sig själv där. Alltså många gånger när man ser nyheter så ser man så här: en företagare bröt mot lagen. Så tänker man, det var inte bra. Varför gjorde han det? Och så kan det ju vara i olika fall. Men det är ju bara att tänka så här: vet du själv exakt vad som gäller lagmässigt i allting som du gör i ditt privata liv? Har du koll på den svenska lagen? Exakt vad som gäller liksom överallt så att säga. Nu pratar vi att stora företagare, de har ju givetvis HR-avdelningar och de har liksom jättemycket att säga. Men om vi snackar egenföretagare som driver sitt eget företag, så tror inte jag att man har koll på liksom alla lagar och regler i princip allting, utan man gör saker och ting liksom där, och så helt plötsligt så är du en egenföretagare, så helt plötsligt så ja, men jag har för mycket att göra så då anställer jag någon. Och då tror inte jag i min enfald att den människan som anställer en person till har koll på alla lagar och regler som gäller, alla liksom fackliga avtal, allting som gäller med det ena och det andra. För att en företagare som plötsligt har varit egen i 10 år som blir en anställd, han kommer nog få behöva lära sig väldigt, väldigt mycket till. Och där tycker jag att den gapet som är däremellan när du inte har en anställd till att du har en anställd, där måste vi bli bättre som nation och även alltså verksam.se eller företagarna eller vilka det är som finns. Det måste finnas någon typ av liksom enkel information att få som kommer ut och sprider sig till människor som ska bli företagare. Jag vet inte om det finns med Nyföretagarcentrum. Nyföretagarcentrum, ska vi se om det finns någon så här när du väl ska anställa folk. Till exempel det vill säga uppstartningslån, e-kurser, entreprenörslån, affärsplan, det är nu skitbra, det ska man ju göra alla dagar i veckan så att säga. Men just det här att när du anställer din första anställd till exempel, alltså så det här måste du tänka på, de här reglerna, att övertid, du får inte jobba över 200 timmar om vi kollar på arbetsmiljölagen. Arbetsmiljölagen övertid. Så går vi in på arbetsmiljölagen till exempel. Och så går vi in på övertid. Och så finns det en massa olika då inom lagen då som du ska förhålla dig till. Nu är vi inne på ATL, arbetsmiljölagen till exempel. Och så går vi ner till paragraf nummer 8. Där står det: när det finns särskilt behov av ökad arbetstid får övertiden ta ut med högst 48 timmar på arbetstagare under en tid av 4 veckor eller 50 timmar under en kalendermånad, dock med högst 2 timmar under året under kalender allmän övertid. Övertid utöver allmän övertid får tas ut med 150 timmar per arbetstagare under ett kalenderår om det finns särskilt skäl för det eller situationen inte gör att det går lösa på något rimligt sätt. Du kanske har ett projekt till exempel som det händer någonting, alltså du vill säga att du har ett projekt som du har kalkylerat till 1000 timmar, men det har blivit så himla mycket snabba förändringar på det projektet så att det projektet har blivit 1500 timmar, och så ska du helt plötsligt försöka få in tillräckligt mycket folk under den lilla korta perioden i slutet, för det kanske är ett projekt på 10 veckor, och sen helt plötsligt de sista veckorna så behöver du lägga till 500 timmar till av personal och du får inte tag i någon överhuvudtaget, så att det blir liksom en nödstatus att vi måste göra detta nu, vi måste lösa detta nu. Om vi inte gör det, då åker vi på ett vite på 5% i veckan av en kontraktsumma som är 1 miljon.
vi har inte råd att betala det som ett företag, för vi är inte ett jättestort företag, utan vi är ett företag med 5 anställda och vi har inte råd att betala det. Och då kan man liksom så bli så här nöden liksom. Liksom extra övertid eller allmän övertid, så att säga, extra övertid då, och så finns det ju allmän då. Så sådana här saker som man måste veta om som företagare, att du har 350 timmar, 200 timmar som du kan plocka ut som arbetsgivare utan att det är något snack, om man säger så här. Där är det liksom 200 timmar. Det är mest 50 timmar på 4 veckor per månad då som du får göra. Per kvartal, håller på att säga, eller per månad på så här, per kvartal. Men i alla fall per månad 50 timmar, och så totalt sett 200 timmar. Och det ska man veta som liksom när du går från en, när du är från en anställd till 2 anställda till exempel, arbetsmiljölagen, alltså så här, det här gäller till exempel. Och då var vi inne på nyföretagarcentrum precis. Det fanns ingen information om det överhuvudtaget. Det kanske finns någonstans att det är så om man går ner och snackar med dem och sånt där. Men jag menar, den informationen måste finnas mycket mer tillgänglig för att man ska vilja få den här ensamföretagaren till att bli 2. Och jag vet inte, jag tror i min enfald så tror jag att det spelar liksom ingen roll det här med alltså att om man, nu får du 10% billigare på arbetsgivaravgiften om du anställer en till. Jag tror liksom inte någon bryr sig om det egentligen, utan jag tror att det handlar liksom om informationen är mycket mycket mer viktig om man får 10% liksom rabatt första året liksom. Jag har funderat på det med hur man ska starta företag innan man vet att man kommer gå runt, vilket man aldrig kan vara säker på. Nej, du kan aldrig vara säker på att du går runt, så att säga. Har du gjort ett omkostnadstalsberäkning? Om vi börjar där. Har du gjort en förväntad kostnad mot en förväntad arbetad tid? Nu vet jag inte, är det en tjänst eller en produkt, om vi börjar där, för så inte jag dribblar bort dig, för att du ska inte räkna. Du behöver ju kanske inte på samma sätt räkna ut omkostnadstalen om du säljer en produkt, utan det vill du göra sen kanske, men är det en tjänst så kan du ju nästan räkna ut den ganska fort, ganska enkelt, och bara det här behöver, så här mycket jag behöver jag dra in liksom för att kunna plocka ut detta till exempel, utan det är mitt absolut första då. Men i alla fall, vidare till övertiden. Så det betyder att du har 350 timmar med nöd som du kan plocka ut och av en anställd som arbetsgivare. Och det betyder att du kan plocka ut 200 timmar under en kalenderår, och det betyder alltså att det är en allmän övertid. Och det betyder att en allmän övertid, det är alltså obestridd övertid. Men så kommer vi in på hur det fungerar idag. Att nu som det fungerar idag så gör det att det kan vara väldigt svårt för en arbetsgivare överhuvudtaget, att även om du har rätten till att göra det, så kanske du inte vill göra det ändå. För att det finns människor som kanske har ensam vårdnad över sina barn. De ska hämta sina barn från skolan. Du vet att du kan inte tvinga dem till att jobba över, för att då sätter du dem på liksom på dass liksom, eller ja, nu kanske det var sätter dem på dass, det måste vi göra ändå, men alltså du sätter dem i en väldigt väldigt dålig situation, och du kan inte göra det för att du inte är människa nog att göra det. Så att det har också, förutom bara liksom att det här med att kräva saker, det är klart att du kan alltid göra det med allmän övertid, du har rätten till att göra det som arbetsgivare, men ja, man bör ju alltid tillämpa liksom de bästa fallen, för att alla är människor, absolut. Men man ska veta om att man har rätten på sin sida. Sen kanske man inte gör det på grund av att man inte vill att försätta någon i en dålig situation med det ena eller andra. Men om någon ska göra tvätten hemma så kanske det är ingen riktigt bra anledning, så att säga. Men i alla fall, övertid, ja, förutom då den här nöden som vi pratade om. Det som jag rekommenderar dig, det är att om du ska plocka ut den här extra, alltså extra övertiden som inte är bara allmän övertid, det är att se till att du har liksom någon typ av, om du inte kommer ihåg det sen, om du är glömsk eller sådär, att du skriver upp vad det handlar om, så att säga, varför den här nödövertiden tar ut, så att säga, ifall det skulle bli
någon snack senare så att du vet om det. Oftast när det blir en nödgrej så kommer du komma ihåg exakt varför. Det kan finnas alltid en ha lite på kött på benen om du skulle vilja ha någon som vill verkligen bråka med dig. Sen är det den här, alltså lagarna som är, det är som sagt, det är jätteintressant. Nu finns det ju tillägg med arbetsmiljölagen och det finns ju det ena lagar och allt det andra som gäller att, som jag fortfarande inte i min enfald, även att folk kan säga, ja men egenföretagare, de är oseriösa bara för att de inte har koll på all information om både det ena och det andra. Alltså är det första gången någon har en anställd så tror jag att informationen ska finnas där. Liksom, där ska det vara någon som är grym på det här med det här, och det ska finnas på nyföretagarcentret på ens hemsida. Första gången du anställer till exempel, tänk på detta. Och så kommer det lite grejer som man ska gå igenom till exempel, så vet man att man har på fötterna där. Men i alla fall, om vi går tillbaka till det här nu, när du pratar om att starta företag första gången och man vet att det aldrig går runt, så är det ju lite så att det vet du, du kan ju aldrig veta någonting. Du kan aldrig veta att det jag gör kommer att bli bra. Utan du har ju en känsla av att du känner att du är duktig på det du gör. Har du den känslan att jag är duktig på det jag gör, så kommer du förhoppningsvis kunna förmedla den på ett sätt som gör att du blir en attraktiv arbetskraft, eller du får en attraktiv produkt för att du vet vad produkten handlar om. Och vet du det och du känner det verkligen att du har det i dig, att jag vet vad jag håller på med, så kommer du antagligen få företaget till att gå runt. Och jag antar ju att du har lite koll på att det finns någon marknad för den produkten du ska sälja då, givetvis också. Det finns ju ett jättemycket antaganden jag gör när jag säger det. Men är du duktig på det du gör och så finns det ju absolut, och du har typ någon typ av social kompetens, så alla dagar i veckan kan du starta företag, så att säga. Om du är villig till att lägga in tiden och lägga in kraften till vad det är att vara företagare. Och jag gjorde min senaste omkostnadsvideo, det gick igenom lite förut. Får man lägga liksom en 2-3 timmar extra per dag på företagandet, det allmänna företagandet. Inte försäljning eller sådär, utan du får lägga så mycket tid för att lära dig allting. Till exempel, jag brukar alltid ge rekommendationer när jag pratar med någon: lär dig det först själv innan du säljer någonting, tjänsten, så att säga. Vi säger att du ska ta in någon som hjälper dig med bokföringen. Du är ansvarig över att bokföringen rätt utförd. Det är du som äger företaget. Ja, men jag tog in någon som hjälpte mig med den, men de visste inte vad de gjorde. Nej, det är möjligt att de kanske har gjort någonting fel, men i slutet summan så är det du som står där med problemet efteråt. Så om inte du har tagit den tiden till att förstå lite grann vad bokföring handlar om, så betyder det ett, att någon kan lura dig riktigt, riktigt rejält. Du har ingen koll på vad som gäller när det väl går åt pipsvängen. Två, du vet ju inte om vad siffrorna kanske säger, förutom om någon säger till dig vad siffrorna säger liksom. Och nummer tre, det är ju att du bör ju på något sätt ha liksom någon koppling till Skatteverket och skattekonton och sånt där, för att se att de sakerna betalas in och alltså allting stämmer över med de här sakerna som är otroligt viktigt för dig som företagare. Så att du behöver liksom, innan du ska ge bort till en revisor, så behöver du ha koll lite på bokföringen själv. Du behöver sätta dig x antal timmar med att göra bokföringen själv, gå igenom och titta. För att varje gång du ska sälja någonting eller ta in en tjänst eller köpa in en tjänst, så behöver du ha lite koll på det själv. Ska du ha någon som ska liksom göra din sökoptimering på din hemsida, som är väldigt, väldigt vanligt idag, och du har inte någon koll på det själv, nej, då kommer köpa grisen i säcken alla dagar i veckan, för du vet inte vad det är du ska köpa in för något. Jo, men jag vill köpa in så jag kommer väldigt bra till på Google då. Okej, men det är skitbra. Gå in och sök på det, så kommer du hitta 200 företag som kan hjälpa dig med det. Men jag kan garantera dig att de 200 företagen du hittar kommer inte hjälpa dig på det sättet du vill bli hjälpt. Och jag bryr mig bara om att komma högst upp på Google när man söker på snus, håller på så här. Men det finns ju knappt några företag som säljer snus här. Det var ju ett dåligt exempel. Men skitsamma. Vi säger att du vill komma högst upp på målare i Stockholm. Ja, det är det enda jag bryr mig om. Jag bryr mig inte om något annat. Okej. Så köper du in en tjänst av ett företag som gör någonting som man inte får göra. Men du kommer väldigt bra upp på Google i 3 månader. Sen helt plötsligt försvinner det för att du har blivit svartlistad för att de har gjort någonting som man inte fick göra.
Så att alltså, det är liksom, du måste ändå tillämpa liksom, du måste lära dig lite vad man ska göra själv med. Du får sätta dig lite WordPress, titta lite på några videos, få en liten känsla hur man gör och sen köpa in tjänsten. Du vet lite vad det är du köper in för någonting. Alltså det är vad du än gör i livet, handlar om företagen eller liksom privat sett liksom. Jag behöver inte kunna el själv, men jag ska köpa in en elektriker, okej. Ja, okej. Hur lång tid kommer det här kanske ta? Alltså det är kanske svårt att säga om det är en stor grej, men är det någon grej så kan man ha, men det, så har man lite koll på vad det i alla fall ungefärligt kommer kosta. Så att man inte helt plötsligt sätter sig där och oj, det här var ju inte vad jag hade tänkt mig. Nej, men det kanske är dags för dig att ta tag i de sakerna och titta upp saker och ting innan. Och i företagandet så blir det mycket, mycket mer relevant, för att det kommer kosta otroligt mycket pengar om du inte tittar upp det du köper in först. För att även om du köper in det till det priset du vill ha, så kanske det priset inte är värt det som du lägger på det som du har köpt in. Utan då kanske det har varit bättre att du lägger 20 000 till för att få en riktigt bra grej, istället för att du köper, lägger en grej som kostar 20 000 och är väldigt dålig. Så det kanske är bättre för dig att lägga en grej som kostar 40 000, eller alternativt vänta med att investera de pengarna. Så det är liksom jätteviktigt att lära dig det som du behöver köpa in. Alltså veta om det liksom. Det sätter inte i den situationen där du inte vet vad du håller på med, så att du förlitar dig till 100% på någon annan. Alltså ett bra samarbete kommer inte genom att någon sitter på all information och någon sitter på ingen information. Det är inget bra samarbete. Man kan tro att det är ett jättebra samarbete. Det är ju skitbra, för den som sitter på all information kan ju i princip sälja vad som helst till den som utan information. Liksom det är ingen bra balans. Liksom, vi har pratat om balans i skatter, vi har pratat om balans om allting egentligen handlar om en bra balans. Vi snackar om nyföretagarcentrum, vi snackar om vad händer när man anställer sin första anställda. Liksom. Finns en bra guide på det? Det är en balans. Alltså, skaffa en övergångsperiod när man är egen företagare, så man vill bli anställa någon och kanske inte är så himla rädd för det som alla säger hela tiden till exempel. Det är helt 100% vad jag tror på. Kollar vi på arbetstidslagen. Sa jag arbetsmiljölagen förut? Ja, det tror jag att jag gjorde, va? Ja, det är så himla ska jag faktiskt. Om jag gjorde det, arbetsmiljölagen. Nu ska vi sticka på arbetsmiljölagen, och det handlar om övertid. Känns ju inte riktigt kan säga relevant att det skulle vara så, så att säga. Den samlade arbetstiden under en period om 7 dagar får uppgå till 48 timmar. Under varje period om 7 dagar. Under en beräkningsperiod om högst 4 månader. Okej. Vid beräkning av den sammanlagda arbetstiden ska semester, sjukvård under tid och arbetslagen, annars ska arbetet liksom med fullgjort arbetstid. Och det har ju med den sammanlagda mer övertid, bla bla bla. Och just det, har med övertid att göra. Precis. Lalala, jour och övertid. Alltså det här, jag vet inte om ni har varit inne och tittat på det här, men man lär sig något nytt varje dag. Även om man liksom har koll på någonting eller inte koll på någonting, så tror jag att de här sakerna är skitintressant att veta. Om du någon gång skulle behöva dem, så finns det ju verkligen Arbetsmiljöverket hur mycket information som helst. För jag har ju haft en gäst som håller på med lagar och sånt här, som föreläser om det. Han sa ju det, att du ska veta hur många företagare som inte kan lagen, sa han till mig. Och jag tänkte, jag hörde det, herregud, det lät ju inte bra. Företagare som inte kan lagen, vad är det för något? Herregud, det är klart att en företagare måste kunna lagen, eller vad är det som händer? Men sen när jag liksom sitter liksom tänker efter och man reflekterar över det, att så kanske det inte är så himla konstigt längre att inte alla kan lagen. För jag menar, kan du lagen i ditt privata? Är det så att nu ska jag starta företag, så nu har jag gått en utbildning på svensk lag inom företagande på 1 år? Det gör du ju inte. Och jag menar, människor som studerar lagen, de kan lagen. Alltså, utan vi måste ju, man måste ju spelplanen så lätt att du hittar den informationen så du kan förhålla dig inom lagen. Oftast går du ju inte utanför lagen liksom, om du inte gör något konstigt så att säga. Men det jag menar det är med raster, med övertid och alla de här sakerna som finns regler på, som du inte får gå utanför.
Alltså för att som företagare idag så självklart så har du mycket att bestämma om som företagare, men du har väldigt mycket som du inte får bestämma om, som redan är bestämt, som du inte kan göra någonting åt, utan här är spelreglerna, det här är spelreglerna. Men därav så måste vi, tror jag, förlätta spelreglerna så att det är lättare att komma åt information om vad lagar och regler säger om saker och ting, utan det måste vara väldigt transparent, väldigt enkelt till att hitta informationen. Det måste skapas förenklande guider av saker och ting där man kan hitta informationen man behöver för att skapa ett ännu bättre företagarkultur. För man pratar hela tiden om att det ska vara liksom en jämn och bra spelplan. Och då kanske till och med ibland så handlar det faktiskt om att se till att det finns bra och ett billigt sätt att få sig den grundläggande utbildningen, förutom att lägga ner liksom 15-20 000 i liksom kurser. Utan, för det tror jag inte de flesta företagen, nyföretagarna, kommer börja med. Så säger de så här: ja, nu ska jag starta företag här, men jag ska nog gå kurser för 500 000 innan jag ska börja här, så jag kan allting som behövs. Jag tror inte det kommer hända. I min enfald, som jag brukar säga. Vissa säger ju att jag är oseriös när jag säger sådana saker, medan jag tycker mer att jag är en realist och tror inte på att det är så det kommer fungera. När man väl när man slår allt ut, så tror jag inte att alla företagare kommer komma precis alla lagar. Men jag tror att det hade varit arbetsmiljö kommer med kommentarer i en bok. Okej, okay, det hade varit väldigt intressant att se här statistik på hur många det är som har köpt den boken. Det hade varit väldigt, väldigt intressant att se faktiskt. Men det här är faktiskt en jättebra Arbetsmiljöverket. Där finns faktiskt bra information. Sen tycker jag att, jag tror inte så många företagare vaknar upp och tänker så här: idag ska jag gå in och kolla på Arbetsmiljöverket för att kolla på det ena och det andra. Jag tror att det givetvis händer vissa företagare som gör det. Men snackar vi fortfarande så tror jag fortfarande det är väldigt, väldigt få företagare som gör det. Så att vi behöver nog komma ut med lite bättre information. Jag ska göra ett sista försök här på Nyföretagarcentrum här. För Nyföretagarcentrum ska vi se här nu då. Boka rådgivning. Nej, men det vill jag inte göra. Jag ska starta eget, ska jag göra. Men jag vill anställa någon också. Ska jag göra. Underlätta för nyanlända att starta eget. Ska vi se. Mentorskap om oss. Så anställa. Kan man söka här eller? Okej. Okay. Nu är det ju ändå de som ska hålla på med det här. Dina verktyg. Skaffa affärsplan. Nej, men det vill jag inte göra. Jag vill söka. Jag vill veta vad som krävs här. För jag vill veta vad som krävs för att när jag ska anställa någon. Det är det jag försöker hitta på den här sidan här nu då. Jag vill inte ta del av ert nu-USB. Jag försöker. Jag vet inte om ni ser här. Jag förstorar lite här nu då. Så nu går vi in här och kollar här då. Starta eget. Nej. Jag vill veta om det finns någon typ av information när jag ska uppstarta e-kurser, erbjudan för nyföretagare. Nej. Finns det någon information överhuvudtaget som har med att jag vill anställa min första anställd? Start your own business. Vi går in här då. Start your own business. Do you want to live your dream? Okej. Okay. Ja, men det är lite ett blogginlägg här då. Som handlar om, alltså är det någon, är jag blind eller ser jag, vad är sökfunktionen liksom? Sök, där var sök, anställa söker vi på, ska vi säga. Original Lappland sätter fart på besöksnäringen. Webbplatsen har tekniska problem. Alltså jag blir tårögd. Nyföretagarcentrum. Anställning. Här vet du. Ökning av nyföretagare i Härnösand. Härnösand, ja, nu sa jag säkert fel. Alltså jag får säga att jag blir tårögd. Så mycket. Jag vill anställa. Min första anställda. UF blev som vd. Okej. Okay. Vad ska jag söka på? Anställning, anställa. Att anställa kanske. Att anställa. Har ditt företag en strategi för tillväxt? Stora ambitioner kan ge hög tillväxt. Erfarna företagare gav ny företagare. Företaget har webbtekniska problem. Okej. Okay.
Alltså här, jag bara liksom, nu satt vi liksom och brainstormade här tillsammans om att ja, men jag behöver hjälp med att anställa. Och så tänkte man att Nyföretagscentrum är ju ändå liksom, för min del så känns det som att här bör informationen finnas. I checklinjen har du på verksam.se. Bra, här ska vi gå och titta då. Vad ska du göra? Ska jag bedriva en verksamhet? Nej. Vi går in på verksamt.se. Tips och råd. Okej. Okay. Hittar du mer? Okej. Okay. Ska vi se nu. Om jag är företagare första gången som ska anställa någon här nu då, så ska jag gå in på verksamt.se, så tänker jag fundera. Om vi kan fundera då. Har du en fundering? Skaffa en affärs och gör en budget. Starta kooperativ, socialt företagande, hobby, egen anställd, att vara företagare. Okej. Okay. Okej, okay, då kanske det är på driva då. Anställa när du ska anställa. Okej, okay, men nu pratar vi om miljölagar då, okej, okay, precis. När du ska anställa, hitta personal. Ja, det kan ju vara bra att få tips på det. Det är ju absolut. Välj rätt person. Okej, okay, hur ska de hjälpa mig? Låt rekrytering. Okej, okay, men det är utöver det här får vi ändå ge plus anställda med stöd. Mm. Alltså jag vet inte liksom om det här är rätt information att gå ut med liksom att fan, anställ någon, vet du, så hjälper vi dig med lite skattepengar här, inga problem. Anställningsformer. Mm. Arbetstider. Jo, men alltså okej, okay, jag bra att det där, bra tips liksom. Det är inte där jag hade gått in och letat min första tanke. Men här var ju ändå någon typ av i alla fall information om det, även om jag tycker att det, alltså det finns lite fliker sånt här liksom, men det borde finnas någon typ av liksom guide. Alltså här arbetsgivaren har regler för bla bla bla. Du ska ha kollektivavtal. Läs mer om arbetstidslagen på hemsidan. Och det finns det liksom någon typ av information. Men om du går in, alltså, jag håller med dig. Det var faktiskt helt okej, okay, liksom ändå får jag säga. Men jag tycker fortfarande det är förbannat alltså dåligt. Bra, bättre än vad man kunde kanske förvänta sig. Men alltså det måste finnas, alltså på något sätt ändå, alltså man måste våga vara lite liksom, alltså göra en liten guide, alltså om man är en myndighet, alltså att bara länka vidare till olika hemsidor och grejer och på gå vidare till dem. Det kommer ju inte få någon att känna sig speciellt säker att liksom få någon typ av information. Sen så att ja, men jag, det var bättre än vad jag trodde. Helt klart. Så det var ett jäkligt bra tips. Alltså det till Napokus. Ja, väldigt bra tips. Tyckte jag var väldigt, väldigt bra. Arbetsgivarpodden här. Här går de in på Podbean här och gör reklam till deras arbetsförmedlingspodd. Ja, det är frågan är om det här är inom Konkurrensverkets reglementen att man får göra marknadsföring för en podcast på en myndighet. Ja du, nu bryter vi mot lagen här. Men som sagt, det är bättre att de gör någonting än inte gör någonting alls. Så det tycker vi ändå är väldigt, väldigt bra. Alltså, det är inga som är ett problem. Arbetsmiljöförmedlingens podd här, det måste vi ändå gå in och titta på podden här och gå in och kolla på deras podd här. Ska vi se, Arbetsmiljöverket. Ja, men får vi gå in och titta på hur den ser ut om man säger. Väldigt, väldigt intressant. De är då inte, hur många, eller hur man ser man hur många downloads de har och sånt, eller det sånt är ju en annan väldigt, väldigt intressant. Nej, ingenting. Ja, det var tråkigt. Men det var Kulturnytt i P1. Och då Kulturet i P1. Arbetsmiljöverket, ganska teatrar och andra kulturverksamheter. Ja, ja. Det kanske var fel. Men i alla fall, tack så hemskt mycket för att ni har varit och tittat. 2 timmar, springer iväg som vanligt. Idag var det till och med lite mer uppstyrt än vanligt. Då vi hade ett lite mer
schema att gå, att vi hade lite koll på vad vi skulle göra idag. Jag tror att vi kommer fortsätta med det. Det kändes som att det blev gav ett mycket bättre content än de andra. Så att till nästa vecka så... Jag tror att till och med jag ska lägga ut på Facebooken vad, vilka ämnen det blir. Om man är intresserad av det. Men stort tack för att ni har varit med. Det är så otroligt värmande varje gång. Och roligt att folk tittar in och är med. Så att ha nu en fantastisk